in something bacon something. Ah, luktade bacon, måste det vara Aina. Kolla, jag har sån här också. Så kör, ah shit, okej. Okay. Filmar du mig? Det känns som att sitta i så här polisförhör. Ja, det är sån här. Okej, okay, okej. Okay. Okej, filmar du mig eller? Ja, vi kör, vi kör. Alltid varit businessman, kallar detta Wall Street. Mycket konkurrenter här, man måste hämta bra skit. Alltid jobbat hårt för, man måste vara effektiv. Du får plocka hur mycket du vill, får inget bättre pris. Jag är the shit, så jag stinker som ett hägge weed. Redan galen nu, men ingenting mot dig jag tänker bli. Anledningen till att du blev så bäng. Jag paketerar, levererar skiten DHL. Gör det för att fixa deg, inte för jag måste. Varje dag skicka paket som att jag var posten. Insidan är full med godsaker som ett post. Jag har folk bakom mig som att jag sjöng gospel. Skandalöst, din bitch hon är på mig som ett plåster. Super bad, du får ingen fitta som ett kloster. Allt talar emot dig, kolla bara oddsen. Du kan inte hustla mannen, lämna det till proffsen. Shit! Parkering, shit, atollen! Do it!